Norske tunnelavdeling har jo en rimelig stor andel i prosjektet. Altså, vi gjør jo alt av berguttak. Utfordringen med å drive tunnel midt i Stockholm er jo selvfølgelig logistikk og omgivningspåvirkning. Det med støy, vibrasjoner, vi skal transportere noen hundre tusen tonn med tunnelstein ut og så videre. Så det som også er jo det at vi har liksom faste skytetider, og vi må planlegge ting i god tid. Altså. Så det er jo litt mer krevende da. I vårt daglige arbete så påverkas vi av kommunikation genom att vi varje dag ska skicka ett mejl ut vad vi tänker göra, spränga nästa dag eller var vi ska bullra nästa dag. Och sen skickar vi sms, men vi har ett exempel där vi faktiskt också 20 sekunder innan varje salva vi skjuter ska varna djuren på Karolinska institutet. Så det ligger mycket på våra arbetsledare här från Norge att jobba med kommunikation mot närboende. Ja, nu står vi här mitt i norrgående spår, plattformsrum. Så det här tågen vill stoppa när allt är klart och färdigbyggt. Och vi har södra uppgång mot isotopen rätt där nere och norra uppgång mot Karolinska institut och Nya Karolinska sjukhuset. Vi har ju ett gäng som har en rimelig stabil arbeidsstokk og har mange med lang og god erfaring på tunneldrift. Jeg er oerhört glad at få jobbe med den norske bergavdelingen. Vi har mye å lære hverandre, men jeg er utrolig imponeret av deres planering og deres professionalism i tunnelen. Og vi har et fantastisk samarbeid.